pucken. Pucken till Botén i mittzon som trampar förbi väldigt fint. Att han friläge. En fin plock sen av Bodin. Där gick det undan. Ja, bra målvaktspel här har vi sett hittills. Flera fina där ner från båda keeprarna idag. Och där har vi 1-0 för Halmstad. Fint skott på pass av Botén. Jag tror det är Lajdenovic också som är sist på den pucken och lägger den i pilsnerhöjd bakom Bodén, eller Bodin. Så ser jag nu på reprisen spelet vänder. Ja, det är Botén som är initiativtagare där i uppspelsfasen. Han har ju varit riktigt bra inledningsvis i matchen med 10 minuter gånget. Spelar sen isär och så sitter den som sagt i pilsnerhöjd där lågt bakom Bodin. Jinxa. Stannar pucken i mittzon. Axel Avransson tar sig in i offensiv zon här. Backen Axel Avransson alltså som... Misslyckas här med puckmottagningen på offensiva blå. Spelet kan vända och visst är det Botén då. Ska han göra ett mål? Eller ska han assistera igen rättare sagt? Skjuter sen ett skott lite på chans strax utanför. Tappar man pucken högt upp i banan här Skövde och det kan bli en 2-1 för Halmstad. Och vem är de inte Botén då? Åh herregud, så där i täcket. Och så skriks det från Halmstad på sig. Vill man ha en utvisning där mot Ro. Samtidigt som vi mycket fint har 1-1 kvitteringspucken här för Tobiko. Väldigt vackert i vänstra krysset bakom Ålström. Men innan dess var det ljudliga protester från Halmstadbåset vid en situation där uppe vid blålinjen. Vi ska se vad de kan, vad de skriker efter. Ja, det är det som händer här då, tror jag. Ja, det är... Ja, jag tycker inte det är så riktigt farligt. Det är möjligt som de tycker att Avransson och låser lite på Halmstadspelaren. Men sen, det där avslutet är det inget fel ja, på. Ja, det... 25 sekunder har man på sig nu i hemmalaget. Gott om tid alltså för att skapa en sista farlighet här i det här powerplayet. Fint av Karlsson som spelar isär, men vilken räddning av Ålström som är bra med i sidledsförflyttningen. Då skjuter man sen från blå. Styrning sen och Karlsson på returen, men Halmstad spelade först på den pucken. Man behåller ändå pucken inom laget Skövde. Gunnar med en fin flippmacka till Abrahamsson som sen skjuter för styrning. Och vilket andra läge sen av... Sen en misslyckad passning och vilken plock sen av Ålström. Herregud. Herregud, ja. Det får man säga. Och den chansen uppkom ju från ingenstans. Det var ju Halmstad-spelare som nu slarvar igen här. Men återigen, Emanuel Ålström som... Ålström på nytt stått för en riktigt fin räddning i målet. Och nu då så vill man spela sig till och den pucken är faktiskt inne. Men det är inte med mycket marginal alltså. Nej. Den var inne och vände precis. Domaren är säker på sin sak där. Så vi ser på reprisen här som vi som sagt har förmånen att göra om man kan lyckas se det. Det gick väldigt fort alltså. Men på nytt är det slarv av backarna här i Halmstad som gör att Skövde kan ganska enkelt skapa en farlighet av det. Och så vill man passa sig fram sen förbi Ålström. Ja, det är jättesvårt att se där även på våra reprisbilder här. Liggandes här såg inte ut att vara någon... Jag tror det var Gustafsson faktiskt, Andreas. Det kan ha varit, ja. Stor kille där med. Som nu åker fram och kollar hur det är med sin motståndare. Vi får se här på reprisen. Första anblick såg det inte ut att vara en ful tackling i alla fall, utan snarare en ren träff. Hård. En hård ren träff, ja. Vi ser... Nu kommer det även i slow motion här. Vi ser Gagic där med pucken i detta nu, alltså 22-an. Och så har vi Gustafsson då. Ja, lite kanske. Men jag tycker att merparten, alltså principal point of contact, är ju bröstet alltså. Den är tek i offensiv, eller egen zon här och kan gå till offensiv zon. Och så är det helt fritt i slottet och vi har 3-1. Väldigt, väldigt fint spelat av hemmalaget. Ja, fint. Som alltså utökar sin ledning här. Hittar in i det femte hålet.
mellan Lukas Medberg tror jag det var som fick den, va? Jajamän, Medberg är det. Mellan Lukas Åhlströms benskydd, alltså det femte hålet, väldigt vackert. Som vi ser på reprisen är också så... Frågan är om inte... Ja, det är en liten försvarsmiss där av... Han går på kropp istället för pucken här. Precis, han tittar inte på puck och då blir det helt öppet för Smedberg i slottet. Abrahamsson bra med att gå ner på knä där och kan täcka den pucken på så sätt. Och så blir det inte icing på den pucken och Skövde spelar just målskytten Smedberg först och... Aj. Hamnar i på Åhlström. Får börja om. Fräck passning sen upp på offensiva blå, den betalade sig ju till slut. Kan man droppa över Wiklund. Fint samspel här. Och det har vi 4-1. Så där ska man väl förvalta en 2-1, va? Ja, det tycker jag. Wow. Och Wiklund just som har varit med sin fart och spelsinne verkligen har varit väldigt spelat bra i matchen. Ja, verkligen. Vilket samspel de får emellan där. Först droppet. Ska se vem det var han hade med. Folin Lundgren, eller? Ja, det var ja, just ja, det. Ja, just det. Viktor Folin Lundgren. 3 assist på honom ikväll tror jag om jag räknar rätt. Så att... Ja, har ju verkligen varit riktigt stabil han också. Ja. En spelare jag minns var med här för ett år sedan. Ser man riktar in sig på något annat här nu istället då. Nu byter man kant här och försöker få in pucken i slottet ändå. Med 10 sekunder kvar här på 5-3-spelet. Pucken in i slottet. Och sen är det öppet mål för en stund. Han lägger tyvärr då. Hårt uppvaktad där Skövdespelaren. Fick ändå fram den pucken men... Tappar den sen högt upp i banan. Spelet kan vända. Jagic har med sig så nära att den höll på att pillas in där pucken på ett fint sätt genom mittzon. Nu har han hämtat sin klubbar här, Bodin. Och så blir det fritt framför mål och vi har 5-1 för hemmalaget. Är det Polin Lundgren eller? Bara han. Frågan om det inte var det. Alltså, jag såg på numret. Ska se på reprisen men... Frågan om det inte var ett försvarsmisstag än som gör att den pucken hittar in där i... Nej, Lundgren åkte och bytte där tror jag, så nog han var det nog inte. Wernklint är ju som vi ser där då. Men här är det ju ett misstag då. Ja, just det. Smedberg fångar upp den till... Jag ser inte numret där. Är det Karlsson, tror jag? Ska se om han vänder. I backchecken, se om man kan Linus skapa någon Karlsson vägare. Som jobbar... Backen Linus Karlsson som är uppe på en offensiv räd här. Det är ett offensivt backpar här minsann med Abrahamsson och Karlsson. Så du får Lille Lungin här, köpte med en och Karlsson, höft. Vilka... Abrahamsson, vilka dragningar. Smedberg jobbar ut den pucken. Och sen då till Linus Karlsson som gillar att sticka med uppåt. Med en fin tackling sen av en Halmstad-spelare en tid tillbaka. Och vi kanske ska börja oss på att summera det här lite kort. Mm. En period, första period där vi, som vi var inne på, lagen har 10 minuter vardera, men ska vi först se om Skövde gör 6:e mål, det gör man inte.